Amanda. Va? Är du hungrig? Om jag? Ja. Ja. Nej, jag ska gå hem och laga mat. Oh my god, det är dåligt! Det är alltid så här. Hon är lite kort för Amanda. Säg inte så. Säg inte så. Men jag gjorde det. Men säg inte så. Jag ljuger att jag får inte ändå ha det här. Du behöver inte säga det överhuvudtaget. Du ska gå framåt så. Vart är du på väg? Nej, men den ja! Filmar du? Ska du ha snö på dig, fotografen?